Varför behöver vi mera grönt på daghemsgårdarna? För att en sån här för steril daghemsmiljö har för lite mikrober. Det är ju bra med växter i sig också, men så en grönskande gård med mull och förna och så vidare har en mycket större mikrobdiversitet, bakterier speciellt och då svampar. Och det är hälsosamt för huden och indirekt också för hela vår, för att liksom stimulera immunförsvaret. Hur påverkas då immunförsvaret av kontakt med naturen? Jag är inte medicinare, men det där är ungefär på det sättet att det där, om man har för liten diversitet så immunförsvaret vill ändå reagera och då börjar det angripa sånt som ska finnas där, det vill säga så positiva bakterier i tarmkanalen till exempel, eller våra egna celler, och det blir så här autoimmunsjukdomar, eller då till exempel pollen och sånt som hör till den naturliga miljön, det vill säga framkallade allergier och också matallergier, korrelerar med en för liten diversitet i omgivningen. Vad skulle du säga att är dagis eller skolgårdens uppgift? Att barnen ska få leka i en naturlig miljö är bra. Och då får de ju också sol och D-vitamin från solen. Och att de just blir utsatta för sånt som vårt immunförsvar ska reagera på. Och det påverkar då hudens mikrobflora och tarmkanalens också. Och just speciellt tarmkanalen är mycket viktig för vårt välbefinnande.